er, kära vänner, jul här. Idag är det den 13 december och då är det dags att öppna lucka 13 i Kalankas julkalender 2020. Ja, då har vi 13 där på boken där. Där har vi nu på boken där. Det har vi det på boken där. Som farmor läser för knattarna. Så där har vi lucka 13. Och så är det ju Lucia-dagen idag också. Mm. Är ni beredda? Mm. Där har vi lucka 13. Oj, den här figuren känner ni. Den här figuren känner ni igen, va? Ja. Ja. Då är dagens fråga. Fråga 13. Vad heter Kalles klumpiga kusin? Är det A, Knase, B, Alexander eller C, Snorke? Ja. Ni kanske känner igen namnet på den här figuren. Det är ju, han är klumpig. Det kallar Ankas klumpiga kusin. Ja. Ja. Men jag säger svaret imorgon. Så då kanske ni känner igen, ni som har läst Kalanka. Ja. Men svaret på gårdagens fråga var ju, vem skapade medhjälparen? Alltså medhjälparen till uppfinnare Jocke. Du vet den här lilla figuren med lampa som huvud. Ja, det är medhjälparen. Men frågan var ju vem skapade. Och då är det C, Karl Barks. Karl Barks var det som skapade medhjälparen. Som är medhjälpare till uppfinnare Jocke. Ja. Ja, så det var svaret C då. Men vi ses igen imorgon med en ny video. Då blir det ännu en ny lucka. Ha det bra tills dess. Hej då.